Ja! Låt oss fortsätta då med våran shift-reduce-konflikt som vi skulle få med if-satserna. Vi bara pratar lite kort på rasten också om det här med klamrar. Ja, naturligtvis. Om vi sätter i klamrar, till exempel en klammer där och en klammer där, då blir det ju så att hela den här blåmarkerade här blir en sats eftersom den är innanför klamrarna i det här sammansatta satsen i sig och i liknande språk. Men man behöver ju inte ha klamrar. Det är fullt tillåtet att skriva if-satser på det där viset till exempel. Att bara ha x lika med 2 semikolon som en sats. Så att nu kör vi då utan några klamrar. Och då får vi ju problemet som vi har sett här, att vi vet inte vart else-grenen hör. Och det har ingenting att göra med first-konflikter eller sånt, utan det är helt enkelt att grammatiken är tvetydig. Och hur ska vi göra då? Jag börjar med att titta lite nu på parsningen. Ja, jag läser min inmatning av det där. Jag lägger if på stacken. Här har vi stacken då. Jag lägger dit parentesen, ja. Jag lägger dit x mindre än y. Och sen kommer vi att reducera det till ett uttryck. Så att det står uttryck där. Så kommer högerklammen, och ni ser om. Det är en token i taget man jobbar med. Högerklammen, och så kommer if. Och så kommer vänsterklammen, eller vänsterparentesen menar jag. Z mindre än t, bla bla bla. Och nu tror jag att jag får rita om hela det här, för jag får inte plats med stacken. Vi hade alltså if, vänsterparentes, uttryck, högerparentes. Vi har reducerat x mindre än y till uttryck. Vi har if, vi har vänsterparentes, vi har ett uttryck, vi har en högerparentes. Vi har a lika med 2. Semikolon som kommer att läggas på stacken och sen reduceras till en sats. Och nu när våran else kommer här. Här kommer då else i inmatningen. Och här är då frågan. Antingen så lägger vi else på stacken. Och om vi lägger else på stacken, vi skiftar alltså in else här. Ja, då ni kommer ihåg att vi kan inte göra om saker nere på stacken till saker. Så att den här biten då kommer vi inte att kunna reducera. Utan då kommer det vara så att vi måste göra eller reducera enligt andra regler, andra produktion. If, bla bla bla, else, och så kommer allt samma att höra till den inre satsen, alltså vårt blåa alternativ där borta. Eller alternativt, om vi inte reducerar, då skiftar vi istället, om vi inte skiftar in else, då reducerar vi. Vi reducerar den här if-satsen här och säger att det där är en sats. Och då kan ju else-grenen inte höra till den satsen. Jag har redan reducerat enligt den första delen. Så här har vi skiftet i ljuskonflikten. Bägge är ju okej enligt grammatiken. Och bägge funkar att parsa. Frågan är då vilken rätt? Hur är det i vanliga programmeringsspråk som C och C++ och Java och C#. Vart hör elsen? Första satsen. Där. Säkert. Säkert. Jag skulle säga att jag tror att det är den andra. Det är ju något att spara den första raden som är den riksatsen. Men inte har det som målsning. En gång till. Du brukar låtsas bara vara första raden under i satsen som tillhör. Nej, utan det här är helt okej för att
Man behöver ju inte ha mosvingar som vi sa med det här exemplet. Det är en sats som kommer och den satsen kan vara det som heter compound statement med klamrar. Eller så kan det vara bara en vad ska jag säga, naken sats utan klamrar. Så det funkar också, så det är inte något problem. Grejen är att det blir den senaste ifen. Så i det här fallet är det så att den kommer att höra ihop med den. Det vill säga, vad är det vi ska göra i parsen? Skifta eller reducera? Skifta. Precis, vi skiftar in else. Och sen när vi har skiftat in else så kommer vi att få skifta in B lika med 3 som sen reduceras till en sats. Och sen, ja, vad kan vi reducera nu? Ja, då måste vi reducera den där. Det vill säga den senaste alltihopa där, det blåa. Så att det här kommer att reduceras. Och grejen är att om man har verktyg som Bison, om den har en shift reduce konflikt, ja, då betyder det ju normalt i alla fall att man har en T-tydlig grammatik och den kommer att skifta istället för reducera. Så att gör man vanliga regler, en vanlig grammatik för if på det här viset, ja, då kommer den att göra på samma sätt som till exempel C gör. Det skiftar in och sen reducerar den här grejen, allt som har kommit på slutet. Okej. Då har vi sett ett praktiskt exempel på en shift-reduce-konflikt. Låt oss titta på en reduce-reduce-konflikt. För det kan man nämligen också få. Om det inte är några frågor på det här exemplet och shift-reduce. Reduce-reduce-konflikt. Och då har man alltså en konflikt mellan två olika produktioner i grammatiken. Det skulle kunna vara så att på stacken så ligger A, B, C. Och så har vi en regel som säger att vi kan reducera BC till S. Och vi har en annan regel som säger att vi kan reducera ABC till S. Och så antar vi att det inte blir någon konstighet sen när man jobbar vidare. Men vi har alltså två möjliga reduceringar som vi kan göra. Och hur skulle något sånt där kunna uppstå? Ja, ett förslag är att vi har någon sorts typsättning, alltså textrenderingsprogram. Vi vill visa matematik här och ni vet ju att man kan ha till exempel A upphöjt till X. Och man kan ha A index i. Om man nu har A index i som ska upphöjas till X, då vill man göra någonting snyggt så att det ser ut så där. Inte, vilket kanske vore mer logiskt, så att AI ska upphöjas till X. Och så har vi då något sätt att skriva där. I HTML så skriver man ju sup och X ska vi ta. Och slut på sup. Så där tror jag inte det blir några sådana konflikter någonsin. Men låt oss säga att vi har, vi kan skriva att text är text sup text. Till exempel då att man skriver då A sup x. Och det ska då visas som A upphöjt till x på det här viset. Sen tänker vi oss också att den här texten
Den kan vara text sub, en annan text. Till exempel vårt a-index i-exempel här, sub i. Det ska renderas, alltså visas som a-index i på det viset. Och med de här reglerna så funkar det ju att skriva till exempel så här då. A sub i sup x. Och om vi då antar att man grupperar sub har högre prioritet, så det där grupperas ihop. Då skulle det bli så här, och sen kommer x:et här borta. För att ja, den har först a index i och sen kommer x upp. Men nu vill vi göra det här lite snyggare, den där varianten. Så vi inför en regel till. Och säger att text kan även vara text, sub, text, sup, text. Så att vi gör en regel för att hantera just det här fallet där man har både sub och sup. Och om vi då har inmatningen som vi hade här. A sub i sub x. Ja, om vi lägger det här på stacken nu. Så A, vi antar då att det finns regler som säger att A tolkas som text. Och så har vi sub, text, sup, text. Och nu får vi glömma bort det där vi föreslog att sub skulle ha högre prioritet, för då skulle vi inte få det fallet. Då skulle vi reducera text, sub och text. Men vi antar då att de har samma prioritet och att vi har skiftat in allting. Ja, nu så kan vi uppenbarligen ha, antingen så kan vi börja med våran regel nummer ett här, den första. Och sen när det där är reducerat till text så kan vi använda vår andra regel om sub. Regel 2. Eller så kör vi direkt med vår specialregel här. Regel 3. Text, sub, text, subtext. Så att när stacken ser ut så här så har vi alltså en konflikt mellan regel 1 och regel 3. Två reduceringar som man kan göra. Och ja, grammatiken är tvetydig. Det är det som gör att vi får en absolut konflikt här. Bison, vårt verktyg som vi använder då för att göra bottom-up courses, den kommer att varna för. Den kommer att varna för shift-reduce-konflikter, den kommer att varna för reduce-reduce-konflikter. Så att ni ser att ja, men nu har jag nog en tvetydig grammatik här så att man måste göra om. Och som jag sa då, i shift-reduce så väljer den att göra en parser som skiftar. Och i reduce-reduce så kommer den att välja den första regeln som man skrev in. I specifikationsfilen som man läser. Och ändrar man då lite så flyttar runt saker så plötsligt så funkar det annorlunda. Men överhuvudtaget så är det ju ett tips att får man konflikter från Bison när ni sen bara jobbar med det verktyget så fixa er grammatik så att det inte är tvetydig. Ja, då har vi sett shift-reduce-konflikter och reduce-reduce-konflikter. Skulle man kunna säga något om skift-skift-konflikter? Kan man ha så? Skift-reduce-konflikten är ju antingen så ska man ta det som finns på stacken och reducera det till något annat eller skifta in en token till på stacken. Reduce-reduce-konflikten var att vi ska reducera något som ligger på stacken, men vi har flera olika regler att välja mellan. En skift-skift-konflikt, vad skulle det vara? Jag vet inte vad man ska skifta in. Är det någonsin någon tvekan om det? Nej, det är ju inte det, för att man läser ju en token i taget och det är alltid nästa token som man ska skifta in. Så skift-skift-konflikt, det är... Det finns inte.
Låt oss säga någonting om LL och LR-parsning. För det är sådana här teoretiska termer som kommer upp när man pratar kompilatorer. Eller ett Porsche. Ja, det är just en sån här Porsche som vi såg nu. En bottom-up Porsche. Så det här är ungefär samma sak kan vi säga som bottom-up Porsche. Det första L, det står för att man läser tokenströmmen från vänster. Vänster, left på engelska. Så att första ellet är bara att vi gör som man förstås gör. Att man läser de token som finns i programmet från början och till slutet. Man hoppar inte till slutet och läser baklänges eller sånt. Det här är ett, eller vi kan ta ettan. Ettan är just antal tokens look ahead. Så ettan står för att vi tittar på en token i taget. R-et där i LA, jo. Om ni tänkte på hur vi byggde Porsche-trädet här. Till exempel med uttrycket E plus E gånger E. När vi hade A plus, nej, X plus Y gånger Z. Så var det så att när vi kom dit så byggde vi trädet här borta med E gånger X, Z. Så vi börjar här och sen fick man ihop det här med plus X och så är det ett uttryck. Det vill säga, vi börjar här nere till höger och bygger parsträdet. Så bygger vi uppåt. Och R står för trädet byggs från höger. Alltså right på engelska. Trädet byggs nerifrån höger. När vi gjorde våran top-down-Porsche, till exempel datatypen FSCAL, om ni kommer ihåg där, då började man ju dels uppifrån och sen så hade vi, vad var det, rej och grejer. Här började vi bygga trädet från vänster. Och då finns det något som heter LL1. Porsche och en LL1 grammatik. Och det är just en sån här top-down Porsche som vi såg förra gången. Och en LR1 grammatik och en LL1 grammatik, ja, det är helt enkelt en grammatik som passar till den. Så att om man säger en grammatik som passar för att göra en top-down Porsche, alltså utan förskonflikter, utan vänsterrekursion. Det är en LL1-grammatik. Medan nu så har vi ju sett LR1-grammatiker som inte skulle funka till det kanske. Men som man kan göra en bottom-up-parser för. Och det går att generalisera så att man kan prata om LRK. K stycken tokenslucka. Men det vanliga brukar vara en tokenslucka. Vad är skillnaden mellan säg en bottom-up-parse och LR? Det är ju egentligen samma sak. Det skulle ju gå att tänka sig att man bygger parse på något annat sätt, men jag vet inte riktigt hur man skulle göra det. Något annat? Finns det RL eller RL just? Alltså R, det skulle ju betyda att man läser tokenströmmen från höger.
Så man börjar med att läsa igenom hela programmet och sen börjar man läsa tokens från slutet. Och det har jag nog aldrig sett att man skulle vilja göra. Det skulle väl i princip funka att skriva en grammatik för det också sen, och sen parsa. Men för att ett, om man har ett språk som ser och sen bara vänder man allting baklänges, det borde ju funka det också. Men det tror jag inte att någon någonsin har gjort. Okej. Vi kan ju titta lite på, om vi ska ha ett exempel här på varför man någonsin skulle vilja göra någonting annat än att använda ett färdigt verktyg. För som sagt, Bison, eller Bison om man ska prata engelska, och Jack, de tillverkar ju den här typen av bottom-up-parser. Den här typen av parser som klarar en större klass av grammatiken. Varför skulle någon någonsin vilja göra något annat? Varför skulle man vilja skriva sin parser för hand? Ja, det är inte alltid som det är praktiskt att ha ett verktyg som Bison. Säg att jag har en webbsida. Och sen vill jag kunna skriva in en sökfras här. Bio och Örebro eller papegojor. Det vill säga, jag är intresserad av att gå på bio i Örebro, så jag söker på bio och Örebro. Eller alternativt, om jag inte hittar någon bio i Örebro, så vill jag veta något om papegojor. Och om det nu säger att jag söker i ett dokumentarkiv eller vad det är, så får jag fram de dokument som innehåller bio och Örebro. Eller som innehåller papegojor. Och det här lilla sökspråket här, en sökfras skulle kunna vara ett ord, men en sökfras skulle också kunna vara en fras och en annan fras. Och en sökfras kan också vara en fras eller en annan fras. Och alla inser ju nu direkt att här är tvetydigt. Vi har inte gjort någon prioritet med den här OKL. Det måste vi fixa om vi ska göra en vettig grammatik. Och vad är det som har högst prioritet av OKL egentligen? Och precis, för att det är ungefär som gånger då. Och eller det motsvarar ungefär plus. Om jag nu gör om det så att det blir en okej grammatik. Jag säger att en sökfras kan vara antingen en hel fras och så lägger vi på eller en sökterm på slutet. Och en term, nu tänker jag väl likadant som i aritmetiken, att någonting som man plussar ihop med någonting annat är en term. Och så ramar jag in eller så att vi ser tydligt här att det är ett nyckelord. Eller så är det bara en term. Och termen sen i sin tur är antingen så har jag redan en term och så hakar jag på och ett ord på slutet. Eller så är det bara ett ord. Och ord sen är allting som inte är vare sig och eller. Och skulle man göra det på riktigt så vill man ha något, eller icke då på svenska, och man vill ha parenteser också. Men vi nöjer oss med och eller än så länge. Den här lilla grammatiken, jag kan mata in den i Bison och så kan jag få ut en färdig parser skriven i C. Men nu var det en webbsida jag ville göra här. Och så ska jag ha en liten knapp här. Och vad klarar webbservern att köra för program? Jag är inte säkert att det går att länka in C-rutinerna som Bison har skapat. Eller om man använder någon annan parsgenerator som genererar Python eller Java eller vad som helst. Det kanske är så att webbservern klarar enbart att köra, låt oss säga, Visual Basic, och så har vi ingen parsgenerator som genererar, det finns säkert någon parsgenerator som genererar Visual Basic, men säg att det är RxML som är ett speciellt språk som finns i en viss webbserver som vi känner till. Ja, då är det inte så lätt att köra en parsgenerator, utan då vill man ju kunna skriva en liten enkel parser som förstår OKL. Och det är ju inte så svårt.
Vi gör en liten scanner först som läser ett ord i taget. Om det är eller så är det ett eller, om det är ett och så är det ett och, om det är någonting annat så är det ett ord vilket som helst. Och sen gör vi en parser. Den kommer att bestå av två stycken funktioner här. En som heter fras och en som heter term. Och sen behöver vi fixa till lite här för att det ska funka med first object och alla sådana saker. För som ni ser, vi har ju en first konflikt här. En term börjar med ett ord och så kan det vara ett ord här, så att vi behöver göra om på samma sätt som vi gjorde om plus och gånger och minus grammatiken när vi skulle göra 2.5-programmet. Men gör jag en liten parser för hand med några enkla funktioner, ja, då kan jag parsa det här. Och ska man distribuera något program, något litet enkelt program. Till exempel i en kurs så har jag, i databaser 2 heter den kursen, så har jag ett program för att simulera lås i en databas som jag skickar ut som C-kod. Och om jag då skulle skicka med en grammatik som man ska köra genom ett verktyg som Bison eller något sånt, då blir det väldigt mycket krångligare att kompilera och köra det programmet. Nu så är det bara att nu är det några få funktioner som parsar inmatningen till det. Så att det finns fall där man har nytta av att kunna göra en enkel top-down parser istället för att använda färdiga verktyg. Okej, vi hinner göra klart det här så att det blir färdigt. Och ni kommer ihåg att om vi gjorde om grammatiken här. Kommer ni ihåg 2.5-programmet där man hade ett uttryck som var ett uttryck och så hakar vi på en term eller så är det en ensam term. Och så hade vi termer som var en term där man hakar på en faktor eller så var det en ensam faktor. Och så gjorde vi om den. Kommer ni ihåg hur vi transformerade den? Den är ju vänsterrekursiv bland annat. Jo, vi gjorde om den så att uttryck är en term som följs av resten som är flera termer. Och den här resten då är antingen plus en term och sen kommer en rest till med ännu flera termer. Eller så är det tomt. Och samma sak med att vi gjorde om termer. Och då gör vi samma sak här. Vi säger att en fras är en term. Och sen kan vi skriva flerfraser här bara för att det ska heta något. Och flerfraser, vad är det för något? Jo, det är antingen så står det eller. Och så står det en term. Och så kommer ännu mer fraser, flerfraser. Eller så är det tomt. En term. Ja, jag använder samma princip. En term är ett ord. Det börjar alltid med ett ord, antingen inne i den termen eller där. Och sen kommer fler termer. Och fler termer nu är och, ordet och. Följt av ett ord och sen flerterm. Eller så är det tomt. Och det där blev ju inte så svårt att göra en parser för. Jag får funktionen fras som först anropa term för att parsa en term och sen fler termer. Sen har vi fler. Vi har funktionen fler termer. Och vad gör den då? Ja, om det börjar med eller, if lucky head är lika med. Eller.
låt oss säga att vi har någonstans definierat en konstant eller en makro som heter eller, som är tokenkoden för nyckelordet eller. Ja, i så fall så ska vi göra det som står där. Vi ska matcha eller så att vi bara stegar förbi den här eller som vi redan har hittat. Sen ska vi parsa en hel term så vi anropar term. Och sen kommer fler termer så vi anropar den. Så. I annat fall tomt. Och det betyder att frasen har slutat där. Om det nu är att det inte finns någon mer inmatning eller att det kommer något helt annat som inte passar in här. Så. Else. Gör ingenting. Och därmed är fler termer funktioner klar. Och sen ska vi göra samma sak med term och fler termer. Men det kan ni säkert göra själva med. Så att det blir typ dubbelt så mycket kod. Och det är allt som behövs för att påsa de här enkla sökfraser. Men det är fler fraser eller fler termer? Ska jag göra fler någonstans? Ja, jag kan blanda ihop det. Det är ju fler fraser alltihop. Ja, precis. Ursäkta. Flertermer kommer ju sen när vi ska göra termfunktion. Ja, jag har ju tid på så att jag kan skriva funktionen term också. Jag matchar ett ord. Och det kan ju vara vad som helst. Och sen kommer nu fler termer, den riktiga. Och sen här så har jag funktionen fler termer. Som kollar då om lucka här är lika mörk. Och om lucka här är lika mörk, ja, då är det den här produktionen. Och ord fler termer. Så jag matchar ord. Jag anropar. Nej, vad säger jag? Jag matchar förstås och istället. Det börjar med och. Jag matchar ord. Och sen kommer nu fler termer här. Så att om det är flera och ord så ska jag matcha på. Så. Om det inte står och nu, ja, då är det slut på hela infatningen. Så. Else ingenting. Så. Nu har ni en färdig page för sökuttryck och det var inte svårare så. Den kan ni sälja till Google om ni behöver. Frågor på detta? Annars är jag egentligen klar. Det ska jag göra sen. Jobba med och kunna göra sådana här Porsche. Dels på labbarna ska jag jobba med 2.9-programmet i Porsche. Men. Och sen ska ni kunna skriva den här typen av ganska enkla Porsche. Okej, då är vi faktiskt klara för idag.